2, Emma Bergstorff kommer inte till start. Nästa till start är startnummer 1, Alicia Kyrilainen, Hönsbro, Little Jack's Brett, Windels ridklubb. Varsågod och rid. Startnummer 1, Alexandra Leon håller sig beredd. Super. Galoppen. Japp. Wow, wow. Kom igen. Håll ihop grejerna. Hon kastar sig. Japp! Bra jobbat, Ali. 8-4, tid 62-80. På banan har en riktigt bra runda, Ali. Canyon Flight, Södra Umeå ryttarförening.